vet, förra veckan så lämnade först... Vad är det? Jag tycker det känns så omodernt det här. Vadå? Nej, men det här med att stå och prata. Alltså jag har sett på massa underhållningsprogram på sista tiden. Och programledarna, de pratar inte längre. Vet du vad de gör? Nej. Alla programledarna sjunger. Det är det som är nya grejen. Man ska sjunga som programledare. Ja, fast vi kan ju inte sjunga. Nej, jag vet. Men ska vi inte prova ändå? Vi kan ju testa. Ska vi det? Vi testar. Okej. Okay. Kan vi få lite musik? Kom då. Vi ska sjunga. Vi ska sjunga som alla andra programledare. Ja! Nu är det dans igen, min vän. Vi Ingmar och vårt gäng. Så sjung. Hallå, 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 hallå. De åkte hem vårt första par. Nu är de bara åtta kvar. Så sjung. Hallå, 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 hallå. Ikväll så tvingar vi dem ut ur på golvet och göra dödslyft. Hallå, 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 hallå. Trycket är stort nu, jag för vissa slutar dansen i ambulansen. Hallå, hallå, ring 112. Om man vill vara modig så kanske man blir blodig. Och oj, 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 oj. Ingen kan vara fel här om man ska ta en seger. Och oj, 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 oj. Vill ni göra Tony helt snäll, gör ett dödslyft ikväll. Oj, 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 oj. Va? Oh, herregud, där satt den, Daniel. Men känner du själv, nu är vi moderna programledare, inget prat. Vi sjunger. Ja, det känns väldigt bra tycker jag. Ja.